Herr talman! Om ett halvår är det val till EU-parlamentet. Det är ett val om vilket EU vi vill ha och vad vi vill att Sverige ska uträtta i Europa. Jag vill tillägna mitt anförande till tre inspirerande personer. Tre människor från olika tider, i olika värv, av olika historisk betydelse, men som har det gemensamt. De har förändrat Europa. Herr talman! Någonstans i Europas kulturhuvudstad Košice, Slovakien, sitter en flicka och bläddrar i en bok. Hon bor bakom den mur som borgmästaren lovat riva, men som fortfarande står där och skiljer den romska befolkningen från staden. Kanske känner hon en strimma hopp när hon läser om Katitzi. Katarina Taikon föddes i Örebro på 30-talet. Hon fick inte gå i skolan, lärde sig läsa och skriva först som vuxen. Idag är hennes självbiografiska barnböcker översatta till 10 språk, bland dem romani. Antiziganismen är Europas kyla. Diskrimineringen fortsätter, och var gång människor förlorar tron på sig själv, hoppet om framtiden och söker någon att peka finger mot, skylla den egna olyckan på, så sprider sig kylan. Det drar kallt nu. Den muslimska kvinnan ser sig över axeln i tunnelbanan. Den judiska mannen knäpper översta skjortknappen för att dölja davidsstjärnan om halsen. Den romska familjen upptäcker att deras 2-åriga dotter blivit registrerad av polis. Kylan blir till politik. Och när det då brinner i vårt närområde, när kemiska vapen för första gången sedan Saddam Hussein används mot civila, så klarar inte Europa att hjälpa. Istället bygger man stängsel. Och flyktingar tvingar sig på allt farligare vägar, och någonstans över öppet hav på skrangliga båtar tar flykten slut. Europas gröna går till val för att stå upp mot rasismen. Vi tänker ge svar var gång en makthavare hemfaller åt billig populism, ger främlingsfientligheten understöd eller upphöjer diskrimineringen till politik. Europas gröna står enade. Att söka asyl är inte ett brott, det är en mänsklig rättighet, och legala vägar till Europa är en förutsättning för den rättigheten. Herr talman, någonstans i Kaliningrad så möter en ung man en skolsköterska som lyssnar på hans frågor om sin sexualitet, möter honom med respekt. 2007 reste Marianne Göthberg, då terapeut på en ungdomsmottagning i Stockholm, till Kaliningrad med RFSU för att arbeta med och utbilda ryska kollegor. Neddraget svenskt bistånd ledde till att projektet slutade i förtid, men effekterna lever kvar. På många håll i Europa är arbetet för ungas rätt till sin egen sexualitet och en skola som bygger trygga relationer under attack. Även i Sverige finns det de som uppfattar genuspedagogik eller sexualupplysning som en provokation. Vi gröna arbetar för hbtq-rättigheter, jämställdhet och en skola som ger alla unga rätt att vara de är utan att begränsas av snäva könsnormer eller diskriminering. Det är ett jobb vi gör i EU, och det är ett jobb vi gör här hemma. Vi vet att arbete för att ge unga trygghet i sina relationer är avgörande för att motverka mobbing och trakasserier. Och vi vet att en trygg skolmiljö är avgörande för goda skolresultat. I veckan som gick presenterade Miljöpartiet och Vårdförbundet tillsammans satsningar på elevhälsan. Ingen lärare ska någonsin behöva säga: du skolsyster kommer först på onsdag om en vecka mellan 1 och 2, så du kan vänta med att må dåligt tills dess. Lärarjobbet är inget ensamarbete. Det behövs många vuxna i skolan om alla unga ska få en ärlig chans. Lärargärningen är inte heller att fylla tomma kärl med kunskap. Ingen elev är ett kärl. Alla elever är en individ, behöver hitta sin väg att växa. Därför är inget ämne mindre viktigt än något annat. Idrotten på morgonen kan vara det som gör att man orkar historielektionen på eftermiddagen. Fritidshemmet är det som gör att man går till skolan med glädje. Bilden är det som gör att man förstår diagrammen i matteboken.
Växande fritidsgrupper och neddragna estetiska ämnen är fel väg för svensk skola. I Alliansens budget finns ytterligare skolnedskärningar. Ni skär i gymnasiet. Ni drar ner platserna på högskolan. Ni lägger ner campus. Jan Björklund måste vara den enda utbildningsministern i EU som med sunda statsfinanser i ryggen väljer att skära i skolan. Herr talman, någonstans i Kåseberga fiskeläger på Österlen så står en fiskare och blickar ut över Östersjön. Det har inte varit lätt att vara en liten fiskare när de stora båtarna tagit upp allt vad havet kan ge och mer därtill. Kanske, tänker han, vänder vinden nu. EUs fiskereform innebär ett mer hållbart fiske och ger möjlighet att sätta det kustnära fisket före stordriften. 2007 kom Isabella Lövins Tyst hav. Den öppnade ögonen för mig och många andra på vad som händer under ytan. Som EU-parlamentariker har hon varit drivande bakom EUs fiskereform. Jag är såklart stolt över att hon valt att göra det som miljöpartist, men det är inte det viktiga här. Det viktiga är att hon tog alla sina kunskaper och sin erfarenhet, sitt engagemang till politiken för att göra en insats för oss alla och för miljön. För 3 veckor sedan presenterade forskarna i FN:s klimatpanel sina slutsatser här i Stockholm. Säkerheten om klimathotet är ännu större, allvaret större, brådskan större. Det var en väckarklocka, en signal till alla världens politiker. Alla måste göra sin del. Statsministern nämnde inte klimat här i talarstolen, men han kommenterade IPCC:s rapport genom att hänvisa till Kina. Det är inte så jag känner Sverige. Jag känner ett Sverige av människor som Katarina Taikon, Marianne Götberg och Isabella Lövin. Människor som varje dag gör lite mer än vad som kan förväntas av dem. Småbarnspappan som lär sig ett nytt klimatsmart recept. Den ensamstående mamman som handlar ekologiskt någon gång i månaden trots att det bisarrt nog fortfarande är dyrare. Så känner jag Sverige. Som ett land där man vill ta ansvar. När det kommer till klimatet så är inte problemet det sovande folket. Problemet är att alldeles för många politiker tryckt på snus och somnat om. Jag ser att Fredrik Reinfeldt anmält sig för replik till mitt anförande. Jag hoppas vi kan prata om klimatet. Det håller nämligen inte att skylla på andra. Kina måste minska Kinas utsläpp. Men Kina kan inte minska Sveriges utsläpp. När jag hör Alliansen säga att det spelar inte någon roll vad vi gör, vi är så små, då tänker jag på alla mammor och pappor som jag sitt för att lämna över en bättre värld till sina barn. Tänk om de tänkt likadant. Vad hade någonsin förändrats då? Det största klimatansvaret faller på Kina, USA och EU. Men EU består av 28 länder, varav 22 är i Sveriges storlek eller mindre. När man säger att vi är så små så vi behöver inte göra något, gäller det då också Finland, Belgien, Österrike? Sammanlagt bor 140 miljoner EU-medborgare i länder som i så fall inte behöver göra något mer för klimatet. USA likadant. 43 av 52 delstater är mindre än Sverige. Globalt finns inga stora utsläpp, bara många små utsläpp som tillsammans blir ett stort klimatproblem. Därför kan ingen skylla på någon annan. Alla länder måste göra sin del. Herr talman, om ett halvår är det val till EU-parlamentet. Europa är större än EU. Europatanken viktigare än institutionerna i Bryssel. De som sökt Europa i en valuta, en stridsgrupp eller ett Schengenavtal har gått fel. De som letar efter det som förenar oss i politiskt konstruerade föreställningar om vem som hör hit och vem som inte gör det irrar bara längre än in i historiens allra mörkaste gränder. Det är inte det vi gjort som gör oss till Europa. Det är det vi har kvar att göra. Ska vi bygga ett Europa där vi möts, lever och jobbar tillsammans, då måste vi svara på vad det är vi ska jobba med. Europas gröna går till val på en Green New Deal. Vi vill binda samman Europa med järnväg. Det ska vara billigare och enklare att resa mellan Köpenhamn, Hovedbanegård och Stockholm central än att flyga mellan Kastrup och Arlanda.
Vi bygger gröna stadsdelar, rustar upp förorterna. Det ska inte krävas kravaller för att sätta situationen i Husby överst på dagordningen. Danmarks och Tysklands planer på en modern energiproduktion ska inte bara vara deras. Vägen ur fossilberoende och kärnkraftssamhälle, den går vi tillsammans. Det är en grön väg för Europa. Och jag hoppas snart få möta övriga partier i en diskussion och ett samtal om deras prioriteringar inför EU-valet.